ta mig bara jag väck. Ja, men där gick det. Och det låter ganska tufft då. Jag har gainat på en tajer. Så du bara går in i boxen så bara checkar man att man har den. Hej, hej, hej. Tuk. Då fick jag musik i era. Så jag är ganska mycket echo. Spill trummor uppå. Spill trummor. Mer gitarr nå, så blir det mindre klick. Blir det ikke sånn? 1, 2, 1, 2. Bortsett fra akkurat det over, de overgangene der. Overgangen der. Det en break som ikke funker. På samma slag och på så, men det kan höra igen. Han är inne. Okej, det är första dag på ordentligt då i studio. De har tagit ett grundtäck på Tupperware, den första låten vi jobbar med. Så långt så tror jag ting går ganska bra. Jag har väldigt groggy hals. Ja, vi gjør det, men hvis i verste fall, så er det ikke noe verre enn at vi bare klipper vekk til den første takt, da. For det skal funke nå. Ja, ja, fordi at det stopper ned, gjør det, så ja, ja. Det er... Nej. Det är min. Jag vet inte vad jag la det. Jag tänkte begynna. Nej, det är inte fan. Det står inte att på den. Ser du det? Där står en V här. Nej, det hade sett. Det gjorde du V bra. Står nej. Vet du vad? Nå, då är du barnslig. Då är du tajt. Nej, du är dritbarnslig. Nu är inte du vanmeningen då. Jag slutar i bandet. Ja. Vet du, jag slammar med dörren. Ja, slamm dörren. Ja, vi gör det. Ja. Gör det. Ja. Kommer inte tillbaka. Vega, ta en få tillbakemelding. Är det bara okej nå? Ja. Yes. Okej, okay, vad säger du? Okay? Kör. Kör! Hej! Varsågod. Jag har bara begynt med mest med en annan.